Fråga nummer 7 ser ut så här. Vad är empanada i matlagningssammanhang? Spritdryck, fiskgryta, deg med fyllning eller ost? Det här kan jag säga på en gång att det kan jag inte. Jag har inte ens en blekaste vad det kan vara. Mm. Jag tror jag gör så att jag ringer en vän. Ja. Ja. Och då ringer vi till... Jag ringer till min syster, men hon är på tågresa, men det borde gå att ringa ändå. Ja. Lite vanskligt. Lite vanskligt. Ja. Det är inte bra om täckningen bryts där. Då är det faktiskt du som får stå ditt kast. Men din syster heter... Elin Moberg heter hon. Elin ringer vi till. Ja. Ja. Oj, oj. Hallå? Hallå Elin, är det du? Ja men hej! Hej, Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Ja men tjena. Tjena, sitter du på tåget? Ja, jag sitter på tåget, vi ska snart hoppa av, nu får ni skynda. Ja, ja, ja. Okej, ni har 30 sekunder på er från och med nu. Vad är empanada i matlagningssammanhang? Empanada. E-M-P-A-N-A-D-A. Är det en spritdryck, en fiskgryta, en deg med fyllning eller en ost? En deg med fyllning. E-M-P-A-N-A-A. En deg med fyllning. Jaha, ja, är ni i Stockholm nu eller? Nej, vi är strax där om cirka 5 minuter. Så vi var sena, så det var lite sent. Okej. Tänk, vilket innehållsrikt samtal. Ja, verkligen. Jag fick reda på att de var i Stockholm i alla fall. Uh-huh. Men de sa, nu glömde jag bort vad man sa, men deg med fyllning sa hon ju. Så vi kör på deg med fyllning. Har du tänkt klart? Ja, jag har tänkt klart. Jag förstår att du är alldeles stressad. Alltså, för att du har, å ena sidan, du har sonen som gallskriker här i kulisserna, ettåringen. Och så har du en syster som står precis och ska kliva av ett tåg. Och så står du och ska svara på en fråga som är värd 30 000 kronor som du inte har en aning om. Nej. Och nu andas du sådär häftigt. Ja, det här. Deg med fyllning är rätt svar. Yes! Du har 30 000 kronor.